Tjo alla vänner och ölfantaster. Vi har en Asmodeus Dipa från Apex Brewing. Det är en Dipa, det är en get och det är 8%. Kostar 55 spänn på bolaget. Eller så kostar den typ 90 eller 100 spänn på glasbanken. Jag föredrar bolaget. Så det är en schysst metalhead get. Det kan vara djävulen också, man vet aldrig. Och sen har vi den här typiska triangeldramat Illuminati ABC, Apex Brewing Company. Standard. Fint, fint. Ja, vi kör igång direkt. Häller upp. Jag brukar hälla ganska kraftigt, men jag vill få i hela burken, så vi kör så här. Jag ska inte hälla i gästen för det är painigt. Jag tycker att det förstör i Apex. Det är väldigt massa gäst i den här, kan jag säga. Ja, massor med gäst i botten. Jag har ju 3 stycken till utav de här, så att det kan vara så att nästa jag dricker så kommer jag slänga i lite gäst också och se hur det smakar. Ta ett foto. Så där. Bam. Så där. Som sagt, det är en väldigt fin gul aromatisk färg på den här. Färgen är ju jättefin. Väldigt gul. Inte så mycket skum just nu. Ska vi kolla på om det bubblar. Jag ser inga bubblor alls överhuvudtaget. Ska vi kika här. Ser ni? Det bubblar knappt. Väldigt, väldigt lite. Om vi gör så här och vi skakar till den lite grann så där. Jag tycker att bubblorna är väldigt vaga på den här. Så den är lågt kolsyra i den här. Inte högt, väldigt lågt. Väldigt, väldigt lågt. Men bubblorna är lite tjocka. De är stora. Men väldigt lågt. Så då vet vi det. Ska vi ta och dofta? Oj. Ananas. Grapefrukt. Tallkåda. Ja, örter. De brukar ha örter i sina grejer. Ja, den doftar. Kan det vara passionsfrukt också? Lite, lite mango möjligtvis. Kanske papaya till och med. Jag vet inte. Jag vet inte. Men den doftar underbart. Det är, alltså kan jag säga, det är jättetrevlig doft på den här. Så, ja. Jag tycker att vi tar och dyker in och ser vad vi har här. Så där, vi gör så istället. Vi får se burken. Jag kommer dricka den nu. Skål! Ja. Jag vet inte var jag ska börja. Alltså vilken humle, tropisk, citrus, grapefrukt, lättfyllig, mjuk kropp, fruktig med drag åt lime, citrus, sötma hållet. Som Contrio, den här likören, Contrio, den här söta citrusen. Grapefrukt, alltså vilken underbar beska. Alltså bäskan liksom, den kommer där på slutet och rundar av hela grejen. Men alltså den här, alltså jag vet inte var jag ska börja. Den är ju så jävla god. Riktigt jävla god. Humlesorterna som finns i den här, det är Columbus, det är Mosaic och det är Vic Secret. Jag kan säga att jag känner Mosaiken väldigt väl. Och Columbus. Jag känner Columbus, den har liksom lite mer torr, sträv, men samtidigt lite, den har också en väldigt fruktig smak. Medan Mosaiken är mer jordig på något sätt, lite mer så här jordig. Så
för Columbus lite mera åt vänsterhållet. Alltså jag kan inte förklara. Men i alla fall så har vi Vic Secret då. Jag tror att det är Nya Zeeland hopsen. Så känns det av också i den här. Det är lite kiwi, lite grape kiwi hållet. Men känner man någon metallsmak då? Det vet jag inte. Jo. Den har någon death metal smak i den här som passar väldigt väl. Någon typ av death metal smak. De skriver ju på sin sida: "This Deepa is a goat, literally a tribe ABC tour de force, and so damn metal we are afraid it will rust." Så de typ säger att den här är så damn metal it will rust, men samtidigt kan det vara hårdrocken också, dödsmetallen. "It's a liquid blast beat to your palate with ungodly amounts of Columbus, Vic Secret och musik." Så de säger att det är oerhört stora mängder av Columbus och Vic Secret och musik. "Over a smooth oats and wheat heavy malt bill." Ja, så det är väldigt vetetung öl. Ja, men det kan ju fan stämma alltså. För den är inte malttung, men den är vetetung. Jävligt trevligt. Om man inte vill ha den där stora maltkroppen så finns inte den. Utan den har mer vetetung kropp. Så det är typ som en kraftig dubbel New England IPA. Med mycket, mycket, mycket mera vete än vad det är malt. Så minst 50% vete. "The yellow colored goat, bla bla bla." Ja, nej men alltså den här är trevlig. Så använder de samma gäst som de alltid använder i sina grejer. Men. Smakmässigt. Ja, så där är den klockren. Den är väldigt lättdrucken. 8% känns inte alls. Jättefin dryck. Jag tycker att den här är godare än den jag drack igår. Och det var Terminus Deepan, så slår den här faktiskt Terminus Deepan. Men fortfarande så Apex har ganska lika smaker när det gäller till varandra. De smakar ganska lika allihopa. Men jag tycker att den här är jävligt god. Jag måste lägga ett bra betyg på den här, känner jag. Faktiskt. Men det är en Deepa. Jag kommer lägga 4,5 på den. 4,5 utav 5. Det är vad den får utav mig. Jag rekommenderar den. Köp den, beställ den, prova den. Ni kommer säkert tycka om den här. Ni som inte har druckit så mycket Deepa förut, ni kommer älska den här. Köp den. Asmodeus Deepa. Skitgrym. Jävligt gott. Jävligt bra. Grymt gjort. Tack Apex. Tack alla. Ha det bra. Hej.